Välkomna till ett nytt avsnitt av Follow the Farmer. Nu lägger vi grunden för 2026 års skörd. Nu har vi ju precis avslutat skörden 2025 och är nöjda med den får vi vara. Och nu lägger vi grunden till 2026 års toppenskörd. Vi både kalkar, kör gödsel och ska så imorgon raps, helyps med tempon. Så nu hoppas vi på ett riktigt superår. Vi har köpt en lastmaskin till så att vi kan hålla oss flytande hela tiden med gödseln. Och vara ute och köra så mycket vi hinner och kan med 2 spridare och en hjullastare. De satsar ju på väldigt ungt folk och det är ju väldigt roligt att se att det finns folk som är så pass drivna framåt för ungdomens skull liksom. Det är väldigt roligt att se och de är väldigt duktiga på det här med förklara drivet framåt liksom och att allting ska fungera och alla ska må bra liksom. Det är Andreas och Maja jätteduktiga på så att de ska ha ett stor eloge för det de gör. Ska de ha. Jag heter då Lova och jag började jobba här på Farmak efter jag tog studenten nu innan sommaren. Sen hade jag praktik här för ett år sedan. Och efter det har jag varit här lite av och till, jobbat lite extra på helger och lov och så. Det jag gör mest är väl att köra sprutan. Sen jag har pressat lite halm och kört lite så och sen strängar jag en hel del med. Så det är lite varierat. Men just nu så kör jag då hjullastare och lastar gödselspridarna. Jag tycker det är roligt att se mycket olika gårdar och olika ställen vara lite överallt. Som just nu när vi har varit. Både Ronneby och liksom ner i Blekinge, där jag egentligen är ifrån då. Och sen vara på denna östkanten med. Det är inga bestämda lag så som brukar liksom vara, utan det är väldigt varierat. Sen så är det ju vissa som har sina speciella uppgifter eller så, men oftast är det lite variation så. Jag har ju fått mer och mer ansvar med sprutan och så under tiden med. Alltså Andreas blir mer och mer bekväm med att släppa mig med den då med. När han märker att jag lär mig. De är lite nyare eller så att man får ta lite större ansvar och försöka styra upp att så gott det går liksom. Och det har funkat jättebra så det har gjort. Så nej, det flyter på väldigt bra. Jag trivs väldigt bra med både folket och uppgifterna och känner att jag har fått ett väldigt stort ansvar som praktikant och provat på mycket. Jag tycker Andreas och Maja är väldigt bra på att lära ut och få en praktikant att prova mycket nya grejer. Jag har ju varit iväg nu med Hampus och Lova här då och kört gödsel nu i snart en vecka. Och det är ett härligt gäng och vi har roligt om dagarna. Och ibland blir det något telefonsamtal hit och dit och skoja lite och stämma över lite hur det går och prata lite planer. I eftermiddag ska vi mylla detta med en top-down och imorgon så vi raps här. Ja, nu är vi igång och så raps då på Kalmarsidan. Precis utanför Kalmar faktiskt. Och för tillfället så såg vi 35 frö per kvadratmeter och 300 kilo Jaramila raps lägger vi här per hektar. Den här tempon såg vi majs med på våren och sen under sommaren nu så har vi byggt om den till 50 centimeter då istället. Så vi raps med den nu på hösten. Så kommer vi bygga om den i vinter sen igen då till 75 och sen så där är den
lilla då. Vi har 9 meter stor, så nu har vi 18 rader på den. Och i majsen så kör vi med 12 rader då. Och sen har vi den stora tempon då som Andreas körde med i våras. Där den är 12 meter bred och 16 rader. Tempon fixar ju etableringen rätt bra ändå. Med radrensar och grejer så spelar det inte så stor roll om du har plöjt eller om du har kört plöjningsfritt, så får du bra fröplacering ändå med den. Här finns ju faktiskt någon fukt. Jag har ju varit och sått på ställen i år där man inte ens kan ana att det finns fukt i backen, men det har tydligen grott där nu med, så det är ju bra. Det underlättar ju livet lite. Och det är ju faktiskt ganska fin grodningsfukt, ett par centimeter ner, så det känns väl ganska tryggt att så raps i det här ändå. Det har ju sått i bra mycket torrare förhållanden än det här, får jag lov att säga ändå. De ligger här precis ett par centimeter ner i fuktig fin jord. Det är ju ganska bra att ha den här typen av såmaskin när man har sånt här, för jag tar ju bort det torra skiten som ingenting gror i ändå. Lägger man undan och sen i här då så har vi, det räcker ju att peta lite över här så får man ju fram fuktig jord direkt. Vissa kunder upplever också att de har bra effekt på spillsärn, att de kan vänta lite med spillsärsprutningen, för spillsärn vallas ihop emellan såraderna, så det stör inte rapsen så tidigt som det gör i vanlig sådd, så man kan få med sig mer spillsär i första sprutningen liksom, helt enkelt. Så det är rätt bra också. Och nu är vi tillbaka i fältet här. Det var ju för en månad sedan när vi sådde det här med vår tempo. Ja, och nu har vi ju en 4-5 blad ungefär på rapsen kan man säga. Och det börjar bli dags för tillväxtreglering om man hade tänkt göra det. Absolut. Det ligger i planen att göra. Och det ligger i planen med, ja, precis. Så det är ihop med en sista spillsärd. Ja. Körning då. Och då kör man ju Caryx och en dos på ungefär 0,7 skulle jag säga vår rekommendation. Så att man kortar tillväxtpunkten, kortar bladskaften, ställer om så det blir mer rottillväxt istället för bladtillväxt helt enkelt. Så får man ju de här positiva effekterna med bättre vinterhärdighet. Ofta mindre viltskador. Ja. Lite mer gröna blad på våren som är så att klara sig över vintern bättre. Och då har man en bättre start på våren helt enkelt. Absolut. Man gör ju väldigt mycket insatser redan nu på hösten. Så mycket av insatskostnaden ligger tidigt. Precis. I odlingen. Så att... Ja, vi vill ju stoppa att den, alltså den ska inte växa, den kommer bli hur stor som helst uppåt om vi inte gör någonting. Ja, precis. Det är ju varmt här till november liksom. Milda höstar och så, men den får gärna växa neråt. Ja, precis. Och det är ju det som... Så vi får tag i vatten till våren sen. Ja, just det. Sommaren. Ja. Nej, så det... Vi vet ju inte något om hösten och inget om vintern egentligen, så att det är en försäkring. Men det är större chans att det är en bra gröda till våren. Absolut. När du kör Caryx på hösten. Tack för att ni har tittat idag på vårt rapsavsnitt. Nästa gång kommer det ett fokusavsnitt på majs. Stanna kvar och kolla på vårt nästa avsnitt. Tack för idag!